Visste du att rekordmånga män i Sverige hävdar att de har begått våldtäkter i sömnen? GP har gått igenom över 70 rättsfall som gäller sexualbrott de senaste åren och där den misstänkte sig sig ha begått det här brottet i sömnen. Det finns nämligen en diagnos, sexomni, som gör att vissa personer kan begå sexuella handlingar i sömnen. Men det här är en extremt sällsynt diagnos. Sedan 80-talet har forskarna bara kunnat hitta ungefär 200 fall i hela världen. Men bara här hemma i Sverige alltså, så har över 70 svenska män de senaste åren hävdat att de kan lida av den här sällsynta diagnosen. Och i vart tredje fall så har de friats trots att det oftast varit fastslaget att de har begått övergreppen. Och det här, det beror på juridik. För enligt svensk lag så kan man inte dömas för någonting som man begår i sömnen. Och för de som blivit våldtagna så innebär det här i förlängningen att de inte får någon rätt till ersättning som brottsoffer. En del behöver ju hjälp med psykolog till exempel efter att något sånt här händer. Men det betyder också att en del gärningsmän varken får något straff eller någon behandling. Trots att myndigheterna i en del fall har bedömt att risken är ganska stor att de kommer fortsätta. Alltså det här är det sjukaste jag hört. Ja, oh, det är helt sjukt. Ja, alltså jag för, alltså jag, det låter som eh, alltså att det inte är sant. Typ att det är ett eh, hemskt aprilskämt eller något. Ja verkligen. Alltså jag vet inte... Man, man vill ju inte tro att det är sant. Nej. Och jag funderar liksom på så här, om det nu finns en sjukdom som gör att män... Mm. Alltså, alltså hur har man kommit fram till att det finns en sån Sjukdom? Alltså ja. det är helt absurt. Ja, det är ju jättesjukt. Och hur då? Alltså om man har den här sjukdomen, man borde ju inte sättas... Alltså, man borde ju ligga på typ, alltså, in, på ett sjukhus eller något. Ja, precis. Eller typ som när man har någon grov könssjukdom, att man är tvungen att berätta för någon man ska sova med. Ja, exakt. För att, och då menar jag... de här också, Så att okay. det inte går. Att man måste berätta. Så, ja. så att man då är beredd på att och väcker personen liksom så att den du sover med, om jag vet om att min pojkvän typ har den här sjukdomen att om han skulle börja hålla på att göra saker om mig i sömnen att jag då väcker honom typ, på något sätt. Ja. Eller jag vet inte. Alltså hur vet man ens om personen sover när det händer? Ja den kan ju bara blunda och låtsas som att den sover. Ja eller typ, eller hur... man kan väl kolla Jag ändå. förstår inte såhär, okej hur kan man genomföra en sexuell akt utan att vakna? Nej nej jag förstår inte heller. Men det är ju som folk går i sömnen, kan han då gå i sömnen och typ så gå ut på gatan och hitta någon tjej till exempel? Jag menar de som blir anfallna utomhus och så. Mm. hur ska jag komma? Han på nej, nej jag sov, men jag såg, jag promenerade ut i min lägenhet. Eller så här. Det är ju helt sjukt. Ja. Eller hur har man ens hittat den här sjukdomen? Ja, nej, det är ju helt galet och det är ju ett jättestort problem just för som du säger att det är ju så många som kan. alltså Det är väl jättelätt att hävda att ja, men jag sov? Ja precis. Och jag har den här sjukdomen och sen så blir det en lång utdragen process ja. eh, liksom som kanske leder till att det inte händer någonting utan att personen frias. Och mm. alltså, om man är med om något sånt här, som, om man är liksom brottsoffer i en sån här situation mm. så vill man ju dels att mannen döms men inte bara det utan man kanske inte vill att det är en sån extremt långdragen process heller för det, är, alltså, det tar ju längre tid innan man får tid att bearbeta liksom. Ja. Alltså det är, det är sjukt. Ja, men jag, det jag blir verkligen... irriterad. då Har tjejer också den här mm. sjukdomen? Då, eller? Ja, det undrar jag. Det är en genuin fråga. Mm. Det är nog ja. fel. Alltså. Men jag undrar då också, alltså, typ, nu efter den här Tiktoken... undrar hur många alltså, som får inspiration nu då börjar liksom, säga det. Att det är mer sån. Mm. Precis. Men, men du, det... jag kom på en annan grej också. Mm. Um, om man mördar någon. Ja. Man, ja, då kan man väl säga också jag mm. sov för det är ju tydligen en lag. Ja, <laughs> ja men jag menar att så här, om man mördar någon mm. och det visar sig att man har psykiska problem mm. då får man ju vård ja. men du kanske, vad heter det, man får eh, eh, psykiatrisk vård typ istället för att sitta i fängelse. Mm. Så okej, okay, så att varför får inte en män som folk tar i sömnen psykiatrisk Board? Ja det borde de ju få. Du menar alltså de blir inte dömda alls? Typ. Nej det verkar inte så. Utan de ska gå fria då. Mm. Men för det är ju, du sa det till mig förut att det är en lag va? På att man inte, om man gör någonting i sömnen så kan man inte bli dömd för det. Ja de sa det i videon. Ja i de fall. sa det i videon, jaha. Alltså det är ju helt sjukt. Jag förstår inte hur man inte någon gång under processen kan vakna. Nej jag förstår verkligen inte heller. Och liksom särskilt för att om, om det är någon som alltså med våld skulle Nej. För, för mig är det här helt ofattbart. Jag kan inte mm. förstå hur det är möjligt. och Det här här. om det här, alltså det är ju ett jättestort problem. Ja, men alltså typ att mörda och våldta någon i sömnen, att man inte kan bli dömd för det det tycker jag nästan att man borde kunna få bli då. Eller att Man, man alltså, får vård. Man får vård eller liksom någon typ av att alltså någon håller koll på dig. Alltså, mm. så här, alltså Förstår du? Ja, så verkligen. Att, ja. Alltså Minst att man ska få, alltså om man nu inte kan sätta någon lag på att de ska vårdas eller så. Alltså det är ju en sjukdom men det är alltså psy psykiskt sjuk kan man ju också vara då får man ju vård istället för fängelse. Och så. Ja. Men jag menar åtminstone det så borde det där vara lag på precis som att man har hiv att informera om ja. att man har det mm. till personen som man ska sova med. Verkligen. Och om någon då anmäler och inte har vetat om det här så mm. ska det ju vara brottsligt, då ska du dömas för våldtäkt oavsett om du har den här sjukdomen ja, eller inte. 100%. Tycker jag. Jag tycker också Och så här, det. Vad då ska man strunta i kvinnorna helt som råkar somna med, bredvid någon som har den här sjukdomen? Ja, precis. Man har du fortfarande utsatt för en våldtäkt. Mm. Det är... Ja, nej, usch. Nej, det är helt ofattbart. Ja. Jag fattar inte. Hoppas verkligen inte att... Eller det, det är bara... Jag är irriterad på att höra att män säger att de har jag, jag fattar, mm. okay, lite respans om du har en sjukdom men det är problematik kring det. Det måste mm. liksom införas någonting som gör att mm. man inte kan falla offer för sådana. Så de ska ju vara ja. inne i en, i en mall på något sätt och få hjälp och liksom skyddas, man ska skydda Exakt. omgivningen. Men också liksom att andra män som inte har den sjukdomen ska se det som en utväg. Alltså det är helt sjukt. Ja. Men jag undrar ju också då, de som gör det här i sömnen. Gör de det bara för att de är kåta och de typ vill ha sex? Eller jag drömmer de att de våldtar? Förstår du? Alltså undrar vad de drömmer. Alltså vad som för sig går i deras huvud när de gör det här. Ja. För det, det kan ju fortfarande... Jag, jag vet inte, det känns ju som... Någon som gör så här mm. lär ju ha såna fantasier då, eller? Eller förstår du vad jag menar? Om han uh. drömmer. Han kanske kan då föra, det, jag vet inte. Jag kan ju också drömma konstiga saker som jag inte står stå för. för. <laughs> uh. Det kan vi inte då för i och för sig. Liksom, så. Men det är fortfarande, jag tycker bara det är helt sjukt. För att det här gör ju att folk som egentligen... Kanske, folk går fria fast de inte börjar gå fria. Mm. Som bara hittar på att de sover. Uh, ja, hur ska man veta? Alltså man måste spräcka hål på alla de vägar som finns att, till, att kringgå systemet. Liksom. Mm med fler saker än så. Ja. Vi har varit på Antwern. Ja! Förra helgen. Det var vi. Mm. Exakt. Alltså det var ju så kul. Det känns som att det är någonting du och jag har drömt om att göra i så många år. Mm. Fast vi har ju aldrig pratat om det för att han har ju aldrig haft konserter. Nej, innan. han har ju haft en innan den här. Ja. Och jag var så ledsen för att jag missade den. Ja, jag, också. För jag, för jag visste inte att han skulle ha en så jag hade helt missat att det släpptes biljetter. och sånt. Ja. Så, men så att den här gången då såg jag till att boka. Så um, det det är ju, är, ja. Ja, Vi har haft det här planerat i nästan ett år. Ja verkligen. Det var mm. ju länge sedan vi köpte biljetterna. Ja, Så att vi var ju på hans här. Mm. Men vi fick ju också en gratis biljett till eh, hans eh, största fan. Oh. Som stod bakom ja, oss och sjöng. Oh, verkligen. Man hade nog mer henne än honom. Ja, oh, alltså Det var ju många som sjöng och liksom skrek. Alltså, det var ju så mycket små småtjejer och sånt. Mm. här. Men den här tjejen, shit. Alltså. Hon tog i. Ja. Och uh, uh, det, <laughs> det var, jag inte, ja, det... På riktigt nu, jag hörde inte ens att han får sjunga knappt någonting. Nej, alltså, man är ändå glad att hon fick möjlighet på att uttrycka sin ja, kärlek. Det men... var jättekul att höra liksom hur hon var jätteglad och alla var så glada. Uh, att jag tror att, att, han, jag mig att jag hörde att han slog publikrekord på Tele2. Va? Det är helt sjukt. Oj! Ja. Det, är helt sjukt. det var sjukt. Jag tror det var över 40 000 som var där. Men Oj, shit! Siffror, men, eller siffrorna så, ja. men... Helt otroligt i alla fall. Ja. Men vad var din uppfattning då av konserten? Jag... Ja, Säg du först tänker jag. Eh, Okej. Okay. Eh, jag tyckte det var väldigt kul att eh, få se an. Alltså, det var väldigt... Jag tyckte att det var... Var det som du förväntade dig? Ja, men det tror jag då ändå. Jag hade nog inte så mycket förväntningar förutom att jag ville att han skulle eh, köra 7.24. Mm. Som han inte gjorde. då. Han gjorde inte det va? Nej. Hon kö han körde inte hon heller? Nej, nej mm. precis. Han, nu ska vi se. Ja han körde ju många liksom, men han körde Marbella tre gånger. Jag tänker han kunde väl ha... Men visst gjorde han det? Ja det gjorde han. Och jag tycker att han kanske kunde byta ut en av dem till 724 nej, men vänta, typ vänta du skojar, han gjorde det? Ja. För att jag tänkte på det när vi var på konserten, men har vi inte redan hört den här? Och sen bara, ja. nej de låter väl lite likadant då. Ja. Typ såhär för att det måste ha varit någon annan, någon annan innan typ. Ja nej, nej han började ju med Marbella. Avslutade med Marbella och sen hade han Marbella en gång till i början där. Aha. Så, ja. <laughs> <laughs> men ja, men, men jag är ändå, jag är ändå nöjd. Liksom, och det var mm. väldigt skönt att eh, vi hade ju sitt sittplatser långt upp. Så man satt och såg ju ändå väldigt bra. Liksom. Mm. Gud jag vi jag har, faktiskt väldigt bra. Ja, rakt fram. Mm. Över, så så jag, nej, men jag är nöjd. Vad um, din, var din uppfattning? Mm. Nej, men jag är också jättenöjd. Mm. Eh, det är ja. mm. jag. Men, jag... Jag tror att, bara för att liksom, alltså jag lyssnar inte på honom lika mycket idag Nej. som jag gjorde förr. Så att de, hans nya låtar har jag ju knappt lyssnat på. Men jag har börjat lyssna på hans nya låtar nu i efterhand. Mm. Jag tycker de är skitbra. Ja, jag också, de är skitbra. Ja. Men det är där, jag tror att, för att vi lyssnade ju väldigt mycket på honom när vi började träffas och det är ju fem, sex mm. år sedan nu. Och, ja, det är fem år sedan. Typ. Är det fem år sedan? Känns det som vi har sagt fem år sedan hur länge som helst nu? Nej, det var typ fyra år innan. Okej, okay, ja. Men i vilket fall. Um, och men, och det, det är ju länge sedan. Och mm. med tiden så har ju jag och du tror jag lyssnat mindre och mindre. Ja. Typ. Och särskilt efter att han, alltså verkligen, han har ju blivit så stor på senaste tiden. Mm. Och det uppsvinget har man ju inte varit med på typ. Eller så här. Nej. Ja. Nej, jag kommer ihåg att jag blev jättechockad när jag började se han, alla hans låtar på topplistan och sånt. Jag bara såhär, ja. Okay, ja. Nej, men det är jättekul”. Men jag vet också att jag lyssnade på en del låtar från när han var Robby. Ja. alltså med innan och så. Mm. så att, och det enda som, jag tror att jag har älskat honom ja. så mycket. Vi mm. båda. Alltså vi har ju gråtit till honom, skrattat mm. till honom, festat till honom som alla andra såklart. Men liksom, mm. det har ju varit, alltså han har ju varit med i så många känslor typ, det låter ja. helt sjukt men det är ju så. Ja. Och Jag tror att för mig så hade jag typ... alltså Säg att det hade varit en konsert mm. då. Då tror jag att jag att hade tyckt att det var bättre. Eller att han hade en konsert nu och det var mer gamla ja. låtar. och att han, för nu, Jag fattar, det är till ett två Arena och han ska liksom göra värsta framträdandet. Liksom mm. så. Men tänk dig han bara sittandes på scen och mm. köra, typ... 7.24, hon och verkligen typ så här: med den tonarten han brukar göra, att ja. han sjunger ganska tyst och så här. Det för mig hade ju typ nästan varit mäktigare än allt Ja, en jo, men det, det håller jag faktiskt med om. Hundra procent, jag håller med. Mm. Men för det var på något sätt lite som så, alltså så att se en annan artist? Ja, det blev liksom inte det man man är van vid att höra honom. Liksom, att det blir ju... Nej, och inte på det sättet. Typ. Nej, exactly. Men jag är så glad över att ja. det går så bra för honom. Alltså, ja, det är ju jätte, jättekul. Mm. Men det, det blir ju... Jag, jag vet inte. Alltså, mm. ja, men Jag är skitnöjd. i alla fall. Mm. Alltså, han var jätteduktig. och Det är jättekul att se att det går så bra för honom. Mm. Ja, men Verkligen. Mm. Så det var skoj. På tal om... Antoine, ja. vill du veta något som jag tyckte var ganska coolt? Ja. <laughs> det är inte coolt, men jag tyckte att det var lite coolt. Okay. Min sambo var och klippte sig hos sin barberare okay. i går. Ja. När han kommer hem så berättar han att eh, hans barberare också är Antoines barberare när han är i Sverige. Ha? Va? Ja. Så att Han hade ju bilder på honom och Antoine, och på när Antoine sitter i frisörstolen. och sånt där, Nej. Som jag nu har i min telefon. Va? Få se? Jag vet inte, kan man säga det? Eller, för att Wan kommer ju aldrig höra det här. Liksom. Nej. Att hans barberare delar de här bilderna, det vet jag inte om det är okej. Med. Oh my god. Ja. Han berättar upp det här stolt. Ja, barberaren hade ju frågat typ, om han lyssnade på Ant ah. Nej, om han var på konserten. Ja. Och då så sa han, nej men min tjej var det. Han har ju tagit bild på hans telefon då. Så Där sitter han. Hmm. Och han hade ju sagt typ så här, eller jag vet inte, får man säga? Här är barberaren och Antoine. Ha, oh my God. Är inte det lite kul? Jo. Alltså förstå om han hade suttit i väntrummet någon gång när min sammanhang. Ja, Aha, äh, då, måste, då har jag sagt, då måste du skriva till mig på en gång så kommer jag och leker lite cool. Ja. Så att jag kan få en autograf. <laughs> ja. Ja, nej, <laughs> men, gul, men han bor titta. ju typ i Spanien va? Så att han är ju inte Alltså han klipper ju sig inte hela tiden oh, nej. Eh, hos honom. Men när han är i Sverige. Han eh, eh, var hos den här barberaren innan konserten. Mm -hmm. Very nice. Men mm. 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 gud, cool. ah. ah. ah, det vad kul. Ah, bor han i Marbella? <laughs> <laughs> jag vet inte. <laughs> men jag, fick, jag vet inte varför jag fått för mig att han typ bodde i Dubai. Men jag tror han gjorde det ett eller? Ja ah, det måste han ha gjort. Men jag har för mig att barberaren sa att han bodde i Spanien okej. Ah, okej. Okay. Mm, mm. ah. Ja, ah, men nice. Ja, så alltså, vi fick lite faktiskt inside information där. Men jag vet inte om man kan säga det i våld. Man vill inte att Antoine ska bli sur på att eller någonting och så få min sambo skit. Nej, nej, precis. Det vill man inte. Nu så ska vi berätta om en historia som vi har skrattat ordentligt åt. Ja, ah, det här är det roligaste jag har hört på länge. Ah, alltså jag vet inte, jag hoppas att jag kan återberätta den på ett roligt sätt. För Det var så jäkla kul att se din reaktion. Ja, Du berättade <laughs> så bra, gör det på samma sätt. Nej, men då, det var ju då när vi skulle till Anton konsern mm. så tog jag en taxi hit och det börjar med att han kommer och plockar upp mig och det är en sån där, ser ut som en våldtäktsbuss typ. Ja. <laughs> men så här, verkligen svart skåpbil. Mm. Jag bara ha jäklar ska jag åka den här? Och så börjar Chauffören frågar mig om jag bor där, alltså där han hämtade mig. Mm. Och jag bara, ja det gör jag. Ehm, creepy. Ja och, och så, och, och jag direkt bara säger, jag vill inte att någon ska fråga om vart jag bor. Så. Nej. Och så säger han att så här, min, jag och min familj, jag är uppväxt här. Ä, I det här huset och min kusin bor i det där huset. Så att, ja, typ sådär som att han hade bra koll. Mm. Och jag bara, ja okej, okay. här, han bara, ja. Uh, vilken våning? Bor, så, eller, han sa precis såhär, men, men vart bor du? Alltså mm. där. Och jag, jag fattade att han menar vilken våning bor ja. du på. Jag vill inte säga vilken våning jag bor på i Nej. det huset till den här främmande mannen. Uh, men jag kände att så här, i och med det han hade sagt, att han liksom var uppväxt där, att hans kusin bodde i det huset och så, mm. så kände jag ju på något sätt att jag inte kan ljuga. Ja. Så jag säger vilken våning jag bor på var på uh. han säger att, ah oh, men det är ju min kusin <laughs> också. Jag bara, oh, okej, okay. vilken uh. slump typ. Och då börjar han fråga mig typ, om, om jag har sett honom och om, mm. om han brukar hälsa och så. Och jag svarar honom att, eh, ja jag tror jag vet vem det är och ja vi har nog hälsat någon gång men jag tycker att det är väldigt sällan man stöter på grannarna. Uh. Så att möjligtvis något hej en, två gånger så länge jag har bott här, inte uh. mer än så. Han bara, ja ah, okay, okay. ah, men vart bor du? Vad har du för utsikt? Ah. Och jag bara, okej, okay. han säger att hans kusin bor på samma våning. Jag, måste, jag kan inte ljuga för jag vet inte vart utsikterna går riktigt åt de andra hållen för det är lägenheter åt fyra håll. Ah. Så jag bara, ja ah, jag ser och så sa jag vad jag såg när jag kollar ut. Eh, och han säger att, ja ah, men då bor han mitt emot dig. jag ah, bara, ja ah, då vet jag just... vem hans kusin är. Ah. Han fortsätter att ställa mig en massa konstiga frågor och så säger han, Um, men Gud, jag, jag, jag måste ju nästan ringa till min granne. det här är så sjukt. Varför fan ska han ringa till honom för? Uh, alltså, uh. alltså jag har ju verkligen... Uh. Nej men jag, jag måste nästan ringa honom om det är okej. Och det okej för din kille typ om jag ringer Typ ska skojar med mig. Såhär. Också uh. såhär, typiskt män att säga så. Uh, blir din kille sur då? Om jag, såhär, uh. Uh, och Just den kommentaren gör ju också att jag blir ytterligare osäker och bara såhär, ah, ja visst, typ såhär, ja. alltså vad ska jag svara? Nej, alltså, jag vet inte, jag, jag är feg i sådana situationer, mm. judge me if you want, men jag är mm. det. Um, så att jag bara, ah, visst det, typ, så är lite osäkert, ja. alltså verkligen såhär, försökte låta osäker också så att han ja. kanske inte skulle göra det. Ja, precis. Um, och så tänker jag så här, ah, vad konstigt, för då ska han ringa honom och bara, ja det är en granne i bilen? Mm. Ja. Nej. <laughs> så inser jag, han ringer den jäveln på Facetime! Det <laughs> är så ah, nej, men alltså, Han ringer min granne på Facetime! Och han kör bil samtidigt. Ja, och jag sitter liksom i baksätet. Alltså, eh, till höger. Alltså, så ah. att, så, här, så att Han sitter och filmar sig själv medan han kör och ser skitglad ut. Och Man ah. ser mig i bakgrunden. Du och bara, <laughs> så. bara <här. skratt> ja, Jag sitter med min granne här och jag vinkar lite. Och Han bara, kör. Jag bara hej. <laughs> Yes. Ah, nej så jäkla stelt så att jag, jag blir så här och, bara, och jag kände ju igen honom och sånt där och det roliga var att så det enda jag kan tänka på det var att senaste gången som jag såg honom det var dagen mm. innan det här han såg och slängde sopor i sopnedkastet i bara kallningar mm. ehm, och då fick jag lite panik när jag såg det så att jag hälsade inte så utan jag gick bara direkt in så att det är säkert det senaste han minns av mig också ja och sen så de pratar ändå på där lite och sen så lägger de på då Ja. Och det enda jag tänker är att så här... Åh, oh herregud. Jag har knappt, jag har knappt- aldrig pratat med den här mannen. Jag har smått hälsat på honom någon gång. Jag har inte sett honom många gånger. Och den här taxichauffören sätter oss i ett Facetime-samtal. Nej, men så jag börjar ju bara så här, tänka på vad han har orsakat för situation här för mig nästa ja. gång som jag ser den här. Men alltså, för hur skumt är inte det, för min granne dessutom att mm -hmm. hans kusin ringer ja. på facetime och jag som han knappt har pratat med sitter ja. där. Alltså, när jag ser honom nästa gång, vad ska jag säga då? Jag hade bara sagt hej, Alltså precis som vanligt. Eller ja. alltså, jag hade inte... Nej, alltså, för jag hade ju tänkt att det där gjorde inte jag frivilligt. Du sitter ju där kan inte ta dig ut. <laughs> <Ja>. <laughs> nej men också, alltså, jag, jag kände mig som ett litet lamm. Ja. Typ, när, när de ringde. för jag var så här, men alltså, här det är ju så konstigt. Det är så konstigt att jag sitter där i ett FaceTime-samtal med honom. Ja. Ja men, ja. Nej, ja. what the fuck. Berätta mera vad som hände. För att det här det tar ju inte slut här. Nej, och jag vet inte, den här taxichauffören ska väl typ spexa lite för mig. På lite olika sätt. lite alltså Man märker ja. när de försöker vara lite fräna. Typ. Ja. Så han sitter och kör då med eh, vänsterarmen, bara. och så är det en bil till höger. om oss lite längre fram. Så Han säger till mig så här... Kolla, det där är en civilare! Och jag bara, oh, okay. oh, det, ser man. det ser man på de extra lyktorna och på, på att nu framme. Jag va. Okej. Okay. Ja, ja. Så kör han liksom kapp den här civilaren. Oh. Och liksom så här, lutar sig med ena armen på ratten, vinkar med den andra, upp lite med huvudet så där oh, so. Och så ser jag då när jag kollar åt den här civilbilen att oh. han vinkar tillbaka. Oh. Och han kollar bak lite på mig, så här, som att han är cool. Du vet, så här. Och jag bara “åh oh, oh, herregud, alltså, det, det räcker nu”. Ja, Efter mycket om och men så är vi äntligen framme här, ja. utanför dig. Mm. Och Då så säger han ju att han hoppas att vi ses igen och att jag ska hälsa grannen. Liksom. Sådana alltså. grejer. Så ska jag gå. Och, så jag blir ju avsläppt på andra sidan än, vart, än vart ditt lägenhetshus. Ligger. Mm. Så jag behöver gå över ett övergångsställ för att komma där ja. du är. Och Jag reagerar på... Att så här, varför... Kör han inte? för Han hade hunnit köra innan jag är framme vid övergångsstället. Ja. Nej, men han står still där, och när jag går över övergångsstället så vevar han ner rutan och kör förbi och sätter på typ, högsta volym på någon låt som lät lite så här... Mm. Alltså, jag vet inte jag ska beskriva men så här, ja, ja det, var... Så, det var min taxiresa hit ja. när jag skulle på Antoine. Ja, nej, det där var så jävla roligt. Alltså, jag så helt på dö. Ja, det var... Det, det, var så, så här, det händer alltid med någonting. Jag vet, det är ju det. Det, det. det händer verkligen alltid med någonting. Ja. Sånt här typ, hade inte hänt mig bara. Ja, tror jag. Men jag fattar inte men... det. Varannan gång jag åker taxi jag och varannan jag är, gång jag är ute. Jag har en misstanke. Men det är för att du ser väldigt väldigt snäll och söt ut. Liksom. att du? du? är så snygg. Så att alla, jag tror att man tänker på typ att ”åh gud vad snygg hon var”. Och sen är det det att du ser ju också snäll och söt ut. Medans jag... Tack, fint sagt. <laughs> men jag, jag tror att jag ser ofta ganska arg ut. Så här, och jag är väldigt, väldigt... Eh, jag är jättetrevlig när någon är trevlig mot mig. Men jag kan... Och Det beror på, på, på vilket humör jag är, men annars kan jag vara väldigt, väldigt snabb på typ att markera att jag inte vill prata och sånt, mm. att jag är väldigt, väldigt kort i tonen. och typ... Eh... Jag är väldigt, och på mig hörlurar, att kanske till och med, eller kolla ut fönstret. Jag, alltså, jag har ju svårt för, för att göra det om någon inte ger mig någon anledning till att göra det. Alltså mm. kommer någon kille fram och, och flörtar med mig när jag är ute typ så är det verkligen mm. så här, jag är väldigt snabb med att säga att ah, jag är inte är intresserad. Alltså, jag, alltså, så här, jag är väldigt ja, snabb så. Men när någon typ bara såhär är trevlig mot mig eller frågar mig om vägen eller liksom sådana grejer. Alltså för det där hände ju, alltså fan, det var ju som när jag var på apoteket. Nej jag orkar mm. jag inte ens gå in på det men alltså, det kommer ju fram en del människor. Ja. Och män, och så börjar de oftast med något så här: att de ska fråga en någonting och sen mm. så får man det där i slutet. Men du, eh, kan okay, jag? Ja. Alltså, oh, den, den där. <laughs> ja nej det är mm. Jag vet inte men det, det, det är faktiskt lite tröttsamt men mm. ibland så blir det ju lite roliga historier. Ja. Jag har väl en del sånt här kanske. Det har du. Men mm. sen jag vill bara säga att om någon kommer fram till mig, jag är trevlig när någon kommer fram och frågar ja, mig någonting det, eller liksom det så. Trevlig. Det är jag verkligen. Men jag är typ arg först för att alltså, jag kan, jag, om jag märker att någon försöker prata med mig, det är Då kan jag ju verkligen bara se, jag, jag kan se väldigt, väldigt arg jag kan inte förklara det, men jag vet bara att jag ser väldigt arg ut. Jag har fått verkligen höra det. Mm. Eh, men när någon väl pratar så är trevligt ju trevlig. Liksom så. Såklart. Ja, du är jättetrevlig alltid. Ja. ja. Eh, så, mm, vill bara säga det. Jag har varit och tatuerat mina ögonbryn idag. Ja, jättefina. Ja, visst blev de bra? Jättebra. Du, hur många gånger har du gjort det nu? Eh, till fyra gånger, tror jag. Man fortsätter med det här hela livet? eller? Ja, precis. Du måste alltid tatuera ögonbrynen hela livet. Då. Ja, men om de ska hålla sig? <laughs> ja, ja. ja. Man men man fyller på så här en gång om året? Typ. Nej, alltså, jag har inte gjort det. Jag gjorde min... Grejen är den att första gångerna jag har gjort, de första två gångerna då har färgen blivit så här röd och typ ful. Alltså, det har blivit så fult efteråt. Att jag har verkligen mm. så här... Uh. Så. Men nu, där jag gjorde nu senast mm. hos en tjej som heter Nadja. Hennes instagram är, heter lash understreck brow understreck mm. Och Hon är så duktig och det här är även i samarbete med henne. Mm. Eh, så kan jag ju säga det. Eh, men jag har ju valt att gå tillbaka till henne nu då för att det var hon som gjorde mina ögonbryn förra gången mm. och det är typ två år sedan eller något sånt. Jaha, det var så länge sedan. Ja, mm. men det har hållt jätte, bra. så det såg ju verkligen fortfarande bra ut men det ja. har ju bleknat mycket och det är liksom vissa glapp. Mm. Och, alltså här, för man målar ju på hårstrån då och vissa hårstrån var ju syntes mindre än andra och sånt. Mm. Um, men i alla fall så är jag också väldigt nöjd med färgen för att du har ju aldrig, ja. visst det har den varit väldigt kall och, och med, som min, med färgen på min hårbotten nästan, bara den förut? Alltså. Ja. Så det, det, det är jag väldigt nöjd med hur färgen blev. För att de andra har ju verkligen blivit röda. Mm. Men hon, hon ja, jag vet inte, jag tycker hon är jätteduktig. Så att jag, jag har ju då gått till henne för två år sedan. Mm. Och nu då så när jag kände att jag ville göra det igen då skrev jag till henne mm. eller, igen då, liksom, och frågade om hon ville köra ett nytt samarbete. För att jag var verkligen så nöjd med henne. Mm. Vad skönt att det finns, alltså att det förra stället kanske bara inte var lika bra. Nej men förut när jag har tänkt på att göra sån här mikro... Mikroblading, mikroblading, eller jag eller vad är vet kanske. Jag tror det. Ja, men det heter ju något sånt där. Och så har ju du klagat på att de blev röda efteråt. Ja. Så då har jag tänkt att det vill jag inte göra, för att det vill inte... Det ska bli Så Så var bra att du har någon som det inte blir så hos. Ja, precis. Ja. Eh, och jag tycker att hon gjorde dem... Hon verkligen lyssnade på mig också. när jag berättade vilken form jag ville ha. och så. Mm. Den ena jag bara hos Hon ville verkligen göra på ett speciellt sätt. Bara, det här blir bra så och typ, Hon gjorde dem för stora fast jag inte vill ha det. Eller något sånt där. Mm. Och för Hon bara Nej du ska ha så här för att det passar mitt typ. Och Jag kommer ihåg att jag verkligen inte blev så nöjd där. Och så. Mm. Men, ja, nej, men jag är i alla fall jättenöjd med Nadia mm. Vad roligt. Jättefint. Mm. Du måste berätta vad du ska göra. Ja, alltså, det här är helt sjukt. Jag fattar inte själv att jag gör det Men jag har fått frågan till att så här dansa i VM. Då. Ja. Det är inte tävling eller så utan bara alltså, uppträda. Mm. Det ska... Ja, i VM. Nu undrar säkert folk bara hur kommer det här sig då? Ja. För att jag har ju aldrig pratat om att jag dansar eller något sånt. Nej. Och nej, det, jag dansar ju inte riktigt. Jag har inte gjort det... Typ någon, eller jag gick på balett typ när jag var liten. dansar balletten. ju visst ja. nu. nu. Nu, ja! Mm. Men annars, jag har aldrig i hela mitt liv typ såhär gillat dans för att jag har varit så dålig på det. Jag tycker det är jättesvårt och då blir det inte kul. Mm. och så, och för Jag känner att jag har typ ingen taktkänsla och det har jag ju fått höra när jag försökt göra danser på TikTok och sånt att folk skriver alltid för att jag inte har någon taktkänsla. Folk på TikTok är så elaka Ja men det är ju det sant också bara. Så, eh, folk är bara ärliga. Men en dans jag alltid har gillat och det är mm. Så Jag har ju gått på, tagit två kurser tidigare i poledance. Men senast det var nog över ett år sedan jag tog den senaste kursen. Mm. Och jag har länge tänkt att men jag vill verkligen börja igen. Så att då har jag nu börjat igen och jag kör på Studio DQ. Och det är även för att där då jobbar Anastasia. Och det är hon då som är min danslärare. Så jag har privatlektioner då med henne. Eh, sen har jag även min kompis Therese som varit med på dem och sånt också. Så att hon kör också då här med mig. Men i alla fall Anastasia hon är så duktig. Och Vi har lärt oss så mycket på bara alltså nu två gånger. Vi har lärt oss mer än vad vi lärde oss på en hel termin liksom, på oh, förut. Okay. Typ. Så att Jag tycker det är så roligt. Alltså det här känns verkligen som att det här är min grej. Mm. För att jag, men alltså jag har lagt upp någon video när jag snurrar lite och sånt. Du är jätteduktig. Och, men jag har verkligen, jag vet, det är så många verkligen som har sagt till mig och de, Anastasia sa det också att hon är väldigt imponerad över mig. Liksom och sånt mm. Jag är faktiskt jättestolt. Alltså ja, för jag visste ska du inte, tydligen, tydligen verkar det som att jag har talang för det här. Ja. Och det är jätte, jättekul. Så att, men i alla fall så fick jag frågan då, inte för att jag var bra på polans för att det inte jag får inte gå in på det, riktigt för det här kommer att vara en överraskning sen på VM. Det är typ en, ska bli lite surprise, mm. så jag kan inte säga vad det är vi gör är exakt. Men i alla fall då så behövde de två tjejer mm. och då frågade de mig om, och Therese om vi ville vara med. Mm. Så att då ska jag alltså dansa i VM. Um, så Jättekul, det blir kul. tycker jag. jag ja. tycker det är modigt att ni säger ja. Ja, jag med. Ja. Alltså, ja. Jag hade nog inte gjort det om inte Therese var så. Det, liksom. mm. Att Hon var verkligen bara ja, det gör vi. Jag tycker att det här är så himla roligt. Ja, så det blir spännande. Så ni får nog, nästa vecka får ni höra om hur det har gått Antag Nej det får ni inte. Jag är inte Det dröjer nog ett tag. Mm. <laughs> det är inte nästa vecka jag ska höra Det är ju den 27 mm. oktober. Är det. Men den som väntar på något gott. Vi får hoppas att det inte händer något jättepinsamt. Eller så hoppas vi det. Så att jag får en rolig historia. Men då skämmer jag ut dem och det blir synd om dem då. Så att men jag ska sköta mig här. Men jag måste bara verkligen träna. Men jag har så mycket nu Nu i oktober så jag fattar inte varför jag sa ja till det här. För att jag har ju knappt tid att lära mig dansen. Men det löser sig. Ja det löser sig. Rätt vad det är så kommer den här koreografin ha fastnat i ditt huvud. Ja. Och då kommer du kunna det i sömnen sen. Vi hoppas det. Ja. Mm. Ja folk kan ju våldta i sömnen så då kan jag säkert lära mig den i sömnen. <laughs> ja, exakt. ja exakt. Vi har fått ett problem ja. till veckans avsnitt mm. som vi ska diskutera lite. Mm. Då är det en tjej som skriver, hej jag är 17 år fyller 18 i december men alla i mitt kompisgäng har redan fyllt. Vi är fem tjejer som har umgått sen vi började gymnasiet tillsammans. Nu har de börjat gå ut tillsammans utan mig på helgerna och det känns som att de prioriterar det istället för att umgås med mig som inte kan följa med. De brukar bjuda med mig och har följt med och gått in med fejklägg en gång men det tyckte jag inte kändes bra. Är jag självisk som tycker att de borde vänta tills jag har fyllt 18 också och istället dricka hemma med mig? Ni är grymma, tack. Kram stod det. <laughs> <laughs> ja, okej. Okay. Alltså, oh, jag vet inte. Jag blir så arg bara när jag hör det här. Blir du? Ja. Jaha, okej. Okay. Nej men att de eh, lämnar henne alltså, ensam. Om de är fem tjejer som bru brukar umgås och sen bara för att alla andra har fyllt men hon inte har fyllt då ska de då hitta på att gå ut istället utan henne på helgerna. Ja, jag, det är inte schysst. Alltså, det, det känns bara oschysst. I alla fall då, att någon stannar hemma med henne. Alltså så här, förstår du typ. Ja, alltså, men alltså så här, eller att de dricker hemma, jag fattar inte. Men ju, jag kan ju ändå så här... att de går ut någon gång för att testa på ja, när du, man har 18, vill det vill ju alla det. göra. Ja, men klart. jag tycker ju också som du säger att man alltså, kan välja sina tillfällen och se till att mm. man kan umgås allihopa. För det låter ju som att det här är ett problem ju. Alltså att mm. de lämnar ensam mycket. Nej, jag, blir typ, jag blir lite ledsen. Men, så här, då, de ja, bjuder så ju ]ligt. med. Så. Men det är fortfarande, de vet jag att hon inte kan följa med så alltså, det blir så oschysst att typ såhär hetsa henne till att gå, göra någonting olagligt. Alltså ja, du förstår du? Ja det är lite dumt. Ja så att jag vet mm. inte riktigt vad jag tycker, tyck, you know, men jag vet inte de är nog unga och bara glada liksom och vill gå ut. Typ. Ja jag alltså, tror inte att de medvetet vill såra henne nej, utan det handlar nog om att de så gärna vill gå ut. Ja. Och det är ju jättetråkigt, jag är ju också ett decemberbarn. Jag fyller ah. ju 28 december, så det är ju väldigt, väldigt, oh, sent, det är ju väldigt, året. väldigt sent. Nästan så sent det är cool. um, Och så så var jag sjuk i anorexi på mm. gymnasiet så att Jag fick inte dricka alkohol, och just i den perioden så... Ja, jag vet inte exakt vad jag gjorde, den perioden, men antingen var jag sängliggades hemma eller på sjukhus. Något mm. sånt liksom. Men jag vet att när det var någon gång som jag eh, skulle med i alla fall jag vet inte riktigt om jag, här, om jag hade... En... Det var att jag, jag vet inte. Jag vet att min mamma var jätte emot att jag skulle dricka alkohol. För Jag fick inte dricka alkohol. Mm. Men jag, jag kan inte säga exakt när det var, men skitsamma, det spelar ingen samma. Jag skulle följa med en gång i alla fall. alla och var ju då inte 18. Så att, Då gick jag in med fake ah. Och det väl så här... Mina tjejkompisar gick in för mig och sen så gick de till baksidan. Jag ska, mm. jag ska, det här, nu tipsar jag kanske folk som är under 18 som vet vart, vilket ställe jag pratar om. Nej, men det, då kan... men det var i alla fall ett stort stängsel typ så här, eh, på baksidan av där man gick in, och där alltså, ungdomar är och mm. det var ett stort stängsel så att Mina vänner gick in och gick till stängslet och jag stod på andra sidan och så kastade de över lägg till mig. så att jag kunde gå in. Ja, det är ju... Eh, så får man inte göra. Men jag har ju också gjort liknande saker. Jag har lånat, lånat ut mitt lägg också en gång till en kompis. Mm. Och då, då tog vakterna det här lägget från henne då, oh. och sa att jag skulle få... Alltså behövde åka och hämta det. Du vet. Mm. Men jag vågade inte göra det. <laughs> så här Nej. Alltså, det kan ju verkligen leda till dåliga konsekvenser. Ja, vänta att gå in med bara tills ni är 18. Ja, jag tycker det. Det är värt att vänta på. Ja. Det kommer vara så kul och dina tjejkompisar kommer tycka att det är så kul den dagen då du faktiskt kan följa med. Ja. Så att det är eller så har de tröttnat tills dess och vi vill vara hemma istället. Nu tycker Nej, jag bra. att du är lite negativ. Okej, <laughs> okej. <Okay, okay. laughs> ja. ja, men jag bara ja, jag vet inte. Men vi förstår verkligen problemet och det är klart att det är supertråkigt att mm. det är så här. Och jag hade nog kunnat relatera mer om jag var i ett skick där jag liksom gick ut på det sättet. Mm. Eh, eller kunde göra det men bara var för ung typ. Alltså så. Men det är ju mycket med andra Saker alltså moppekort och körkort. Och mm. Allt sånt blir man ju efter med när man är ett decemberbarn. Men, oh. och det, är, det, är, det är lite segt, men jag skulle ändå säga att eh, vi kommer vara glada över det när vi blir äldre. Faktiskt. Ja. Förstå när alla ens vänner är 40 och man bara är 39. Till exempel. Ja, precis. Det är Ja, exakt. Ja, Nu kommer jag på att tänka på en sak jag alltid fick höra förut, det var typ när jag var Chanel under den perioden. När jag kallade mig för snäll och hade mm. rosa kläder på mig och sånt. Så fick jag alltid höra att jag såg ut alltså att vara typ 12 och sånt. Mm -hmm. Och du var hur gammal? 17? Typ, <laughs> <laughs> eller 16? <laughs> <laughs> och el ja, ja, 16 var och det Och Det här var ju ändå lite kul att folk säger att jag ser så ung ut. Typ som att det skulle vara något negativt. Ja. Förstår du? För att det är väl jättepositivt så att när jag är 40 kommer jag se ut som 30. Liksom. Ja, ja, ja. Jag tror kanske att jag har växt in i min ålder lite, jag vet inte. Men ja, jag tror jag har gana. nämnt det i podden också att jag får ju liksom lägga på energidricka fortfarande. Ah, men det där det är, är sjukt. Ju helt sjukt. Det har inte jag fått göra på fyra år. Det var fyra år sedan det hände mig. Ja men det är sjukt för att jag har också varit på systemet någon gång och inte ah. blivit läggad. Ah. En gång har det hänt, alltså jag är skitstolt över det. Ja. Men utöver det så, så, alltså jag får ju vara redo att ta fram legget om jag ska köpa enoko, liksom. Ja, det är fan. Det är sjukt. Men ja. jag tror också att det är oftast när jag är osminkad och jag ser nog kanske lite, ja. lite mindre ut mm. utan smink. Men 15? Jag vet, alltså, jag vet inte. Alltså, det är väldigt ungt, jag är 25, ja. så det är liksom 10 år, eller jag blir 25 nu i december ja. så det är 10 år. Ja, ah, nej femton ser det fan inte ut att vara. Nej och snus lägger jag ju också på ofta. Ja mm. ah, men det kan jag förstå. Det gör jag typ... jag är jag rätt sällan nu för tiden faktiskt. Mm. Typ nästan aldrig. Ja och där har vi avsnitt 43. Ja oh, precis. Yeah. Shit. Mm. Snart halvvägs till hundra. Ja. Oh. Oh. Gud vi måste fira. När är det vi ska fira? Ettårsjubileum, det är också snart. Det är eh, i november, typ 5 november eller något. Okej, okay. ja, mm. oh, nice! Mm. Ja det blir mm. kul. Ni får jättegärna typ, skriva vad ni vill ha eller vad ni vill se. då ja, för om ni vill ha någon special typ. Ja, det hade varit kul. ska Så, vi fira mm. vår lilla bebis. Ja, ja. Oh. trevligt, trevligt. Mm. Men, eh, mm -mm. vi ska äta choklad nu. Ja, det ska vi göra. Här. Ska vi göra. Vi, har det så här, vi ska testa choklad. Så att, det kommer läggas ut på TikTok. Ni får inte missa det. Nej. Så att, vi drar nu. Mm. Så vi tackar för oss. Så får ni ha det så bra. Ja, ta hand om er. Puss mm -mm. och kram.